Αλλά σκεφτείτε μη φίτμελ. Στο χιόν ρουντ, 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 έσαι, τούτ, ταμ, τούτ. Αλλά σκεφτείτε ο Νίκο μάμα φίτμελ, αν θέλω. Μην. Man kan säga det är lite kvinnoförnedrande motivlackering. Men det mest kvinnoförnedrande är att det sitter tre dumma brudar inne i den bilen. Är inte det bra? Ja, hallå, hallå, här sitter vi i fittbilen. Hallå. Men en sak vet jag. Och det är att det är mannen som drabbas värst av skilsmässorna. Han dör 10 år tidigare än vad han skulle gjort ifall han hade varit gift. Därför tänker jag som avslutning ge 5 mycket snabba, effektiva, enkla tips till mannen hur du ska få behålla din hustru. 1. Överskatta inte dina insatser i hemmet. För det gör inte hon. Jag vet hur det är. Det syns ju mycket vad du gör, va? Du spikar upp en hylla. Oj, ett helvete, boom, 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 boom. Sen får hon damma den resten av hela jävla livet. 2. Försök att se vad hon gör. För det syns aldrig vad hon gör eftersom det alltid redan är gjort. Men ni ska veta det att toalettpapper växer inte ut av sig själv. 3. Säg att hon är vacker. För är det på en punkt vi kvinnor mår dåligt så är det utseendet. Det är väldigt jobbigt idag. Men mannen, läste jag i en enkät, mannen i Sverige tycker att just deras hustru har den bästa av kroppar. Varför säger ni inte det till oss istället för att det är fjantiga enkäter? Vi behöver höra det. För när du ser en ängel så ser hon ett krackelerat cellulitmonster. Det finns ingen kvinna som ser sig helt figur på morgonen och säger wow, yeah, fy fan satan snygg jag är! Tvärtom det, åh oh, nej, oh, fettsugning där, fettsugning där, fettsugning där, så behöver han stå i alla avsugning hela, ja. Så hjälp henne, hjälp henne. Det är omöjligt att leva upp till idealen för en kvinna, för idealen klarar inte av det själva, eftersom de är retuscherade. Va? Hur ska vi kontra det? Vad ska vi göra? Smeta Tippex i armhålan. Och det femte sista tipset är det viktigaste av alla. Förstå, och det här är alltså kommunikation det handlar om. Förstå hennes rådjupa behov av närhet. Hon måste få känna sig nära och att hon kommer fram och in minst en gång i veckan. Helst varje dag. Det räcker med 30 sekunder att du ser henne djupt i ögonen och säger hej. Men om du inte orkar det, så på fredagen, då vill hon komma nära. Hon köper något gott att äta i förbifarten, klär sig fint under, som han får se ifall han lyssnar på henne. Sätter barnen framför Disney-dax och fångarna på fortet och sånt. Och sen vill hon prata, och då vill hon prata om ett problem. Det tycker vi om att prata om. Då kommer vi nära, tycker vi. Åh, frossa ett problem tillsammans. Vad gör han då, den lilla effektiva jäveln? Jo, han tänker problem, problem, och så löser han problemet. Men det var en turk som hade bitit en blottare i ryggen, där det går till på sådant sätt att det springer kring en blottare mitt på blanka dagen och blottar sig lite här, blä, lite där, lite blä. Det var mitt på ljusa dagen. Han var lite mörkrädd, så han bestämde sig att springa ut på dagen, bara blä. Han springer fram till patanter, de blir inte rädda. Han springer fram till par killar, de blir inte heller, ingen blir rädd. Nöden har ingen lag, så han springer fram till ett barn i en sandlåda. Blä, de blir inte heller rädda. Då står det en turk på en balkong och ser hela eländet. Han står och röker en cigarett. Vad i helvete gör han på gården? Nu står han och visar ballen för barnen också. Det är inte bra. Vad är det för land jag kommit till? Jag blir förbannad. Hallå! Låt barnen leka för fan. Vad gör du? Försvinn härifrån gården. Annars jag kommer ner satan. Jag biter dig i ryggen om du går härifrån. Försvinn. Han röker en cigarett. Ja, det är nu det komiska händer, va? Det är nu det blir roligt. För blottaren vill inte gå. Nej, nej, nej. Han bara, nej, jag går ingenstans. Han bara, nej, blä, blä. Ja.
Och han blir förbannad, du vet, hade det varit en svensk. Hjälp, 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 en blottare. Vi måste ringa polis, men nu. Invandrare, de är lite hetlevrade. De har ett eldigt blod. De har tjocka ögonbryn. De kan bli förbannade. De bara... Jag kommer ner och ger dig på moppo. Han springer ner. Försvinner härifrån. Nej, så de bara slåss där då. Och i det här tumultet, då blir blottaren biten i ryggen. Av turken. Nu blir det återigen komiskt, för nu går nämligen blottaren till en polisstation. Och gör en polisanmälan på turken. Självklart, han har blivit misshandlad. Han har blivit biten. Ni ser situationen framför er. Man rusar in på polisstationen. Jag vill göra en anmälan. Jag har blivit biten i ryggen. Varför det då? Jag fattar ingenting. Jag står och visar kuken för ett par småungar i sandlåda. Sen är plötsligt kommer det ner en galen turk. Jag biter mig i ryggen. Jag behöver hjälp. Och det finns en skylt som jag ser rätt ofta som jag funderar på varför den finns. Och det är det här räcke saknas. När behöver man den informationen? Räcke så, eller är det bara jag som kör ovanligt försiktigt? Kör alla andra så här, boom, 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 boom. Och räcke saknas. Nu tar vi det jävligt dumt här, kör det. Oj. Sörre. Vänta, hallå, där är räcket igen, vad skönt. Boom, boom. Eller är det bara för att när man väl kört ner i den här ravinen så kommer någon kille. Ja, men det stod ju räcke saknas. Jävla puck och få krocka där borta. Hej med det. Carl Bildt. Jag försöker hjälpa Gudrun. Såg ni det? Och det står här, Johan hade gått in till Gudrun och sagt att jag har själv hjälpt henne. Jag har sagt att hon ska vara försiktig med det där. Tror ni inte att det är en alkoholist precis behöver att Carl Bildt, du ska vara försiktig med det där? Jag tror vi kan skicka runt honom lite, du ska vara lite försiktig med det där. Jag tror vi kunde sätta honom på hjälpsid. Du ska vara lite försiktig med det där. Det är många som brukar fråga mig så här, stand-up comedian, är det världens svåraste yrke? Det måste det vara så. Nej, säger jag, det tror jag inte det. Världens svåraste yrke, det tror jag är att vara presstalesman till Boris Jeltsin. Såg ni presskonferensen när han var här? Han som stod bakom den. Och han sjönk ner och nej. Han visste att nu ska jag försöka förklara detta sen, vad han har menat egentligen. Vilket jobb, herregud alltså. Alltså Jeltsin är väl underbar alltså. Vilket kroppsspråk han har. Och Göran Persson så nöjd ut. Nej, när de stod där på presskonferensen, Göran Persson stod där. Han kände inte jämfört med honom och jag är otroligt vital och dynamisk. Och Jeltsin visste inte var han var, han trodde han var i Tyskland. Han trodde, han sa ju så här, ja, jag förstår att ni är trötta på Kohl. Och alla svenskar tänkte, vi är trötta på honom, men han heter inte Kohl, han heter Persson. Och så tjatar han om gas, hela tiden. Och där tror jag kroppsspråket kommer in. Han ser ut så här, Jeltsin. Jag tror han är full av gas. Det är det när han tänker på, åh, jag måste få ut det, Jag tror att de är hiphoppare eller något sånt. Det är de här byxorna som liksom är på väg ner. Som liksom, va? TV Shop har en rätt till rättavisning här. Det är inte hiphoppare, det är skejtare. Okej, skejtare. Men de har, du vet vilka de är, va? Ja. De hänger här. Man går bakom och tänker, när ska de ramla? Och de har ett speciellt sätt att gå. De går gärna så här, just för att undvika det. Eller så har de händerna i byggsfickorna som hälsar, som han, Johansson. Skulle de göra så där, Och sen så har jag lagt märke till en sak till. Man ska gärna ha idrottskläder, även om man går på krogen ska man ha idrottskläder. Man kan ha ishockeytröja, träningsbyxor och basketskor. Men en sorts idrottskläder har jag ännu inte sett här på Berns. Brottartrikå. Tänk om du hade suttit i brottartrikå. Jag har fått ringa på hälsovårdsnämnden med en gång. Det är ingen... Och så har jag märkt också att man ska ha, det är dystra färger som gäller. Det ska vara mörkt, det ska vara svart. Vad sa du? Nej, det ska vi nog inte säga, nej. Du vill inte bli inblandad i detta. Nej, men nu känner du dig pinsam där, ja. Ni ser ansiktsfärgen börjar ändra sakta. Och han är alls vit hår, han ser ut som danska flaggan i ansiktet.
Rött. Prioritera. Ställ upp i ditt samhälle, prioritera. Och jag vill ställa upp för Sverige. Jag ska prioritera. Jag tänkte, jag har tre barn. Jag har inte råd och tid att satsa på alla tre. Jag satsar på ett och skiter de två andra. Jag ställer upp, vet du. Ja, men jag tror vi måste göra så. Vi måste lära oss att tänka på nya sätt. Vi har mycket att lära oss av utlandet, av andra länder, av fattiga länder. För de har ofta smartare lösningar än vi. För de har inga resurser. Jag var en gång i ett mycket fattigt land, Egypten. Kom gående på en gata förbi ett tvätteri där det stod en man och strök. Med ett strykjärn som slutet var byggt på medeltid. Han hade inte ens en sån här sprutflaska med vatten. Med sån här. Utan han hade en liten mugg med vatten och en fjäder. Och så med jämna mellanrum så tog han en klunk vatten utan att svälja. Sen tog han fjädern och kittlade sig i näsan. Och så. Fattar ni vad jag pratar om? Det är den typen av lösningar som jag tror vi skulle behöva. Det är nyttigt att komma utomlands, vet du. Det är överhuvudtaget. Jo, men res. Jag älskar att resa. Och jag tycker vi svenskar, vi är roliga när vi kommer utomlands. Tänk en svensk familj som sitter på en uteservering någonstans, någon turistort där runt ett bord, så kommer kyparen fram och frågar: Are you finished? No, we are Swedish. Vi är inte alltid så bra på engelska som vi tror. Är någon mer än jag som har varit inne i en klädaffär här i Sverige och frågat: Är denna skjortan äkta bomull? Nej, det är 100% koton. Vad synd, jag vill ha bomull sen. Jag var i Frankrike i somras. Frankrike är ett mycket märkligt land. Jag vet inte om ni har varit där. De har liksom ett lite speciellt beteende. Jag har märkt två saker. För det första, franska män har väldigt liten snopp. Det har du märkt. Ja, men det är väldigt tydligt. Jag vet, jag märker hela, det är så litet så du måste hela tiden kolla var den är. Så alla går omkring så här. Hela tiden. Och vet, det är alla sorters fransmän. Det är till och med president Chirac. Allons enfants. Och franska kvinnor har väldigt höga klackar på skorna. Det är så här. Och jag förstår inte varför förrän jag kom in på en fransk toalett och insåg att det är enda sättet att komma därifrån med torra fötter. För nu är franska toaletter, det bara flyter omkring där inne. Och som svensk när man kommer in på en fransk toalett, det första man tänker är: Oj, här måste jag sanera. Torka upp och göra i ordning. Och sen när man är färdig, då vänder man sig om. Då står det en skylt på dörren. Ops, lämna alltid lokalen i samma skick som du fann den. En dag var. Men det är inte lätt. Well, in Sweden we have a squeeze day. Alltså, det funkar inte riktigt. Men jag gillar speciellt New York. Jag var i New York för en tid sedan. Och det, ni vet hur det är i New York. Allting är stort. Husen är höga och bilarna är stora. Människorna är stora för de äter som hästar i Amerika. På amerikanska restauranger, de har sådana portioner. Man undrar liksom, hur många ska vi dela på den? Oj, är det bara jag? Och en amerikansk bakelse, om ni sett det så, alltså, jag lovar, hade jag haft en amerikansk bakelse här nu, va? Och jag hade satt den på ett bord. Alla ni hade rest upp och börjat sjunga: Jag må han leva! Det är så enorma! Och sen gillar jag amerikaner, för de har självförtroende. De har ett fantastiskt självförtroende. Jag åkte tunnelbanan i New York. Och då kom det in en kvinna som hade den största rumpa som jag någonsin har sett. Vet, den stod en meter rakt ut, så här bara. Och så gick hon fram till den här pinnen i tunneln med den som man håller sig för att inte ramla omkull. Och så gick hon fram och så la hon en skinka på var sida om. Och så klämde hon åt. Och så stod hon och läste tidningen 14 stationer med den stickande upp den. Vet en svensk som har sett ut så. Hon hade gått hela livet så här. Men inte den hon tänker: Nej, jag är amerikan. Jag är den enda människa i världen som kan detta. Och nu gör jag det igen. Ja! Fantastiskt! Det självförtroendet har inte vi svenskar. En svensk tänker alltid: Det är mitt fel. Det är mitt fel. Vet du, man står i en hiss och hissen blir stannad. Så, oj, det är jag som står på någonting här som jag inte förlorat. Eller om man är på fest och det är en tråkig fest, då tänker man: Ja, det är mitt fel. Jag är så himla tråkig. Jag kommer ju aldrig på någonting intressant att prata om. Det är mitt fel. Det är mitt fel. Eller om man blir nedslagen av skinheads, då tänker man: Jag skulle inte ha gått den vägen. Jag vet ju att de brukar stå där borta och jag har ju sån löjlig mössa. Det är klart att de blir provocerade. Det är mitt fel, det är mitt fel. Och sen har ju amerikanerna humor, det älskar jag. Om man flyger till USA, då får man fylla i en liten grön lapp. Jag vet inte om det är någon som varit i USA och vet att de ser ut så här, va? Man ska fylla i namn och adress och sånt. Inget konstigt, men så står det frågor på baksidan. Har ni sett dem? Söker ni inresa till USA med avsikt att begå kriminell handling? Nästa fråga.
Är ni för närvarande inblandade i spionage, sabotage eller terroristverksamhet? Eller någon form av folkmord? Det är himla troligt, man sitter där på plan. Ja, lite folkmord har man alltid. Och det bästa var att längst ner på lappen så står det: om du svarar ja på någon av dessa frågor så blir du inte insläppt i landet. Det är vad jag kallar valfrihet i praktiken, vet du. Men nu märker jag här. Tack. Nu märker jag här. Det finns alltid en del svenskar som har lite reserverad hållning när jag säger att jag gillar amerikaner. Och jag kan ha viss förståelse för det. För man tycker liksom att var man än kommer i världen så allting är amerikanskt. Det är amerikanska produkter, amerikanska filmer och musik och allting är på engelska. Och det är väldigt tråkigt. Det håller jag med om. Men då brukar jag tänka så här, för jag vill tänka positivt. Hur hade det blivit om tyskarna hade vunnit kriget istället? Då hade vi inte idag haft popgrupper som heter Spice Girls och Backstreet Boys, utan de hade hetat Die Pfeffermädchen und die Hintergasse-Knaben. Va? Vi hade inte haft Coca-Cola popcorn, vi hade haft apfelsaft och knackwurst. Basketskorna hade hetat Birkenstock. Radio City hade hetat Rundfunk Stadtmitte. Och tv-programmen hade inte hetat Baywatch och Beverly Hills, utan de hade hetat Die Rettungsschwimmer und Baden-Württemberg. På Folkets hus i Alingsås. Och då har de bränt ett kors där jag skulle. Så de sprayat så här: åk hem jävla muslim på vägen. Och där måste jag ju börja undra hur de har tänkt så där. Ja, nu ska vi reta upp den här muslimen. Och vi ska, jag vet, vi tänder eld på en symbol för kristendom. Men jag kommer från Iran, en fundamental muslimsk stat. Vi bränner kors hemma varje lördag. Det är liksom det. Det är en grej man blir nervös av direkt sådär. Så står de där vam, så bara, ge mig ett V, V. Ge mig ett A, A. Ge mig ett M, M. Vad får vi då? Från vår faster. Och då står det en mikrovågsugn på E4. Och min mamma är född på 40-talet, så hon upplever inte det så märkligt på något sätt. Så hon tar den här mikrovågsugnen och så åker hon vidare. Hinner en kilometer, blir stoppad av polisen. Och min mamma kör inte för fort. Mammor kör sällan för fort. Min mamma har fått p-böter på autobahn. Alltså det går jävligt långsamt. Så hon bara tittar på polisen och säger, jag har inte kört för fort. Så nej, vi vet det, men du har snott vår radar. Så det är ett helt annat begrepp. Tack ska ni ha. Ja, herregud. Det är mycket invandrare i Sverige nu. Det är det verkligen. 1,2 miljoner. Här är ni. Fattar ni hur mycket? Det är liksom jättemånga. Och det tycker jag är schysst. Vi har fått väldigt mycket från våra invandrare faktiskt. Musik och kultur och könssjukdomar och sådana grejer. Och det tycker jag som man ska slå. Och det här vädret vi har haft i sommar. Jo, men det tror jag alltså på något sätt. Men fan, 1,2 miljoner och svart drar åt sig värme. Det är klart att liksom... Jag bor i Uppsala. Och hon är enormt dum, för att jag är adopterad. Och när jag blev adopterad, då sa hon så här på fullt allvar: ja, det är jättefint med adopterade barn. Men hur ska ni göra när han börjar prata? Det är så jävla genomtänkt på något sätt. Jag menar, bara för att man är född i ett visst land så kan man ju inte det språket, eller hur? Jag menar, kolla på kungen till exempel. Liksom... Jag höll faktiskt på att bli en riktig kändis här i somras, för jag var uttagen till att vara en av deltagarna i Expedition Robinson, ni vet. Så där. Fast jag fick aldrig åka med till Tengar, för att jag blev bortröstad redan på flygbussen till Arlanda. Så där. Jag brukar ju säga så här. Och det betyder att om vi tar in fler invandrare i Sverige, då kommer vårt svenska kulturarv utplånas. Eller hur? Och då vill de liksom, de vill slå ett slag för det, liksom. Och det kan de gärna göra, men de kan ju inte göra det i liksom engelska skor, amerikanska byxor, indiska frisyrer, tyska hälsningar, alltså. Men om de är svenska, då vill de inte gå runt såhär, sing hi, för det är ju inte svenskt. Då vill de gå runt och göra svenska saker, eller hur? Så, kåkaka. Det är ju svenskt i alla fall. Nej, men det är liksom... Tänk er det! Karl den 12, 30 november, polisen står runt Kungsträdgården. Uppifrån Hamngatan kommer 400 såna mentala karlhögen. Med knätofsar och kalotter, små grodorna. Jag vet inte.
Fast det är en grej man kan hålla med skinnskallarna, och det är det här med utländska kulturer. Att utlänningarna har jävligt skumma kulturer. Och man, jag menar, svenska, våra kulturer kan se konstigt ut om man ser dem utifrån. Men om man börjar penetrera dem så finns det ju en logisk förklaring till dem, eller hur? Jo, det gör det ju faktiskt ganska mycket. Jag menar, invandrare, som i mitt hemland, har man månggifte. Där gifter man sig med flera, det skulle man inte kunna göra i Sverige, eller hur? Här åker vi på fjällkonferens istället. Alltså det finns... Det är en sån här grej som att... En grej som kan se konstigt ut för invandrarna, det är att vi ställer ut gröt till jultomten. Men det finns ju en logisk förklaring till det, eller hur? Jag kan förklara för er som inte fattar. Alltså, för många hundra år sedan så föddes en sån här lång man i Sverige. Som blev döpt till Sigvard Marg... Nej, det var inte han. Nej, vänta. Som döptes till tomten. Efter platsen som huset var byggt på. Jag vet inte. Nej, men någonting. Och hans uppgift, det var att gå runt på gårdarna. Kamma kaninerna, ta in äggen, mjölka korna, hålla fint och snyggt. Och som tack för det så gav svenskarna honom mat. En gång om året. Ja, men det tror fan att han var småväxt liksom. Det är för mycket segregering i Sverige. För det är mycket segregering. Segregering för er som inte vet det, det är när man sätter många människor av en typ på en plats. Som i Rinkeby eller som i Akalla eller som på Lidingö eller liksom sådär. Och Aftonbladet, de går i bredd, vi måste slå hål på segregering. Vi måste börja integrera alla invandrare med varandra och andra och så. Ja. Och Aftonbladet är på er sida, så att vi ska göra en artikelserie som främjar integrering. Så, ja, vad ska den heta då? Ja, den ska heta Vi och dem. Nej, men neger-greger. Alltså det kommer ofta in folk i hans butik som inte kan språk. Han har en butik som heter Neger-Gregers Närlivs. De säljer mjölk och dadlar och potatis och såna grejer. Då kan det komma in invandrare som inte kan svenska. De kan komma in så här. Hej fitta, jag vill ha en flaska blomkål. Och då finns Greger där väldigt kärleksfullt. Som ett stöd för dem. Säger, nej, det heter inte det. Det heter, jag vill ha en blomkålshuvudet. Inte, jag vill ha en flaska blomkål. Nej, okej, jag vill ha en blomkålshuvudet. Det går bra, har du tomglas? Ja, men det var rätt roligt, för jag var med i Metall, var jag med i sist. Och det var så fint, för sen när jag då slutade med, i Metall så... Eller jag slutade inte, jag bara slutade betala in, för jag slutade som mekaniker och så. Så gick det ett halvår, kom det brev och då, så du måste tala om vad vi ska skicka dina, vad vi ska göra av dina pengar, vilket fack de ska flyttas över till. Och jag tänkte, jag är ju blivit komiker så jag kan ju inte, det finns ju inget fack, så jag tänkte, skit i det, jag slängde brev. Kom ett brev till och sen ringde upp en man ifrån Metall och sa, ja, det är så här att vi måste veta hur vi ska sätta hem dina pengar, du har betalat in här på facket. Alltså kan inte de vara kvar där så länge, jag kanske blir mekaniker igen. Nej, det går inte. Det går inte, vi måste flytta över dem till ett fack. Kan vi inte sätta dem på skådespelarfacket? Nej, så jag är komiker, va? Så det går inte, så jag. Jag är inte skådespelare. Nej, men om vi sätter dem på musikerförbundet? Nej, så det går inte heller. För jag är komiker, va? Det funkar inte sådär. Så, men så, nej, vad ska vi då göra? Nej, så jag vet inte, men jag kan ju inte, men det måste finnas något annat fack, så. Nej, men så jag är komiker. Men är jag inte rolig, ska jag inte ha några pengar? Alltså, kan de inte få vara kvar där, fall jag blir traktormekaniker igen någon gång? Nej, sa han, det går jävla inte. Jag sa, då ser jag ingen annan lösning än att sätta dem på postar och skicka hem dem. Men det gick jävla inte. Och när jag nu ser facket här idag, så är jag glad att se att pengarna har kommit väl till pass. Vet du vad, jag måste berätta. Den här push-up-historien, han Stefan Persson på Hennes & Mauritz, han har ju blivit rikast i Sverige idag på det här med push-upen. Och det började ju med hon Ann-Nicole Smith för 7-8 år sedan, om ni kommer ihåg. Eller i och för sig, det var inte push-up hon hade, det behövdes jävla inte på den käringen. Där gällde det mer att hålla ihop skiten så mycket som möjligt. Så inte det kalvar ut i armhålorna på henne. Ja, fy fan, det var ju livslevande det hon bar omkring på. Herregud! Det var som att bära ett halvfullt akvarie, så lätt till att guppierna hoppar över där, vet du, för fan. Men för er som inte vet vad push-up är, kan jag förklara lite att push-up, det är ett stycke tyg på käringen som trycker ihop och för upp hud till ett ställe på kvinnan
Så hade det suttit 5 centimeter högre hade kärnan velat ha väckt det, kan man säga. Ja visst. Och det har ju blivit så jävla poppis detta liksom. Man kan säga att Inga Gill har under hakan, det har de kärnarna i BH'n, kan man säga, va? Och det har ju blivit så jävla populärt detta, så förra året så kom det ju steg 2 i push-up-historien. Då var den här revolution nummer 2 push-up-trosan. Jo, för fasen, det hade kommit trosor med. Eller det var nästan som mameluckor, de gick hit ner någonstans. Och en bra bit upp här, och sen var det tajt! Jävra, det låg som ett ålaskinn runt käringen. Och sen så var det revolutionen, det var klippt. Ett hål! För röven! Jo, detta hål tyckte jag när jag tittade på, det var med en kvällstidning. Det var lite högt klippt, tyckte jag. Nu var det ingen instruktion i den tidningen i och för sig, men jag fattar som att man skulle böja sig fram en gång först så att röven gled på plats. Och sen resa sig så blir den jävla där uppe liksom. Det är fantastiskt. Jag tycker det är fantastiskt. Jag började fundera så jag tänkte, herregud vad de hittar på. Liksom. Jag tänkte, vad kommer nästa jul? För nu är det inte mycket kvar att pusha upp på kvinnorna. Ja, jag tänkte, jävla, nästa gång blir det vi gubbar. Då ska vi ha pushat. Eller jag kan säga för egen del att jag behöver inte push-up. Jag behöver stay-up. Poliserna honom uppe vid Millesgården där vid den här statyn Pegasus och människan. Den där flygande hästfanen ni vet som var med på varenda jävla emblem, va? Nedanför den statyn står idioten dagen innan röstningen med en ryggsäck full med dynamit. Inte så intelligent. Han kunde lära gärna skrevet i pannan, det är jag. Ja, men kriminella är inte snabba i huvudet alla gånger. Har vi några kriminella här? Nu ryckte det lite i nävarna hos fackrepresentanterna, men det... Nej, men... Nej då. Jag såg ju han, polisernas talesman Claes Kassel, uttala sig. Ni vet vem han är, va? Han som alltid ser bakis ut så. Det är skäggstubbig liksom, skrynklig skjorta och slipsen på sne. Han får Leif G.V. Persson och framstår som en fräsching. I sista sekunden har någon slängt på han en polismössa. Du får jävla ha en polismössa. Och så intervjuar de han då i tv, så sa de så här: hur går det? Kommer ni kunna ta denna gärningsmannen innan röstningen sker? Och vad svarade han? Han sa: det är väldigt svårt att säga eftersom han har valt att jobba i det fördolda. Kan de vara så jävliga? Det är ju försvårande av polisarbete. Skit i jag mig. Jag var glad att jag slapp betala det för er. Nej då, men jag tyckte ändå, alltså jag kan säga för det OS, jag var oerhört negativ. Jag var jävligt negativ, hela tiden var jag negativ. Ända fram till röstningen skedde. Och vi fick inte det. Så förbannad man blir! Va? Skulle inte vi kunna klara av att göra ett OS, vi svenskar? Vi kan för fasen vad som helst, vi kan bygga broar över sunden och vi kan borra genom åsar. Eller ja. Ja, bropelarna vill ju inte stå kvar i sundet. Och Hallandsåsen var inte roligt. Vad tycker ni om Hallandsåsen? Ja, några skiter i Stockholm, några skiter i det, det är så långt här på oss. Det är ungefär som OS för oss. Men det är lite så här, så i och för sig, jag kan hitta glädjeämne i det mesta, det kan jag faktiskt. För det var lite roligt för de här kommunpolitikerna i Båstad kommun, det var lite gott, som har tackat ja till skiten utan att veta vad det handlar om. De har inte frågat folket som bodde på Hallandsåsen om vad de tyckte. De har liksom inte kollat någonting, de har bara hört med Barnverket kom och så, ja hej du, vi vill borra genom Hallandsåsen. Vill ni det? Ja, och ni kommer få en massa miljoner att lägga på vägunderhåll. Ja, så får vi det. Ja, men borrar ni på då? Det skiter vi i. Och de tittar på andra hållet och de börjar att göra på detta vis. Och man tänker, det är lite gott åt de politikerna i Båstad kommun. För politikerna i Båstad har alltid velat att Båstad ska vara ett Sveriges franska rivieran. Och nu kan vi inte dricka vattnet. Nu är vi jävligt nära, kan jag säga. Jo då, var man med i någon förening så skulle man min själ ha en klatsch i bakrut i det kal. Var man med i skytteföreningen fick det gärna stå skyttar gör det i 3 olika ställningar. Stående, sittande och liggande.
Så tokigt. Och om man dykare skulle gärna stå, dykare gör det på djupet. Och jag var nere och jobbade för NTS, Nordisk Transport- och Speditionsfirma i Skåne i somras. Och då tänkte jag ska jävlar komma på en bra slogan till dem också. Eller jag kom inte på någon bra, eller kom på en, bara den var inte så himla. Eller det var den där jag kom på, det var den långtradarchaufförer gör det ensamma i hytten. Det blev inte så jävla. Nej. De gillade aldrig den, jag fattar inte det, men det. Men i alla fall, det dök till och med upp en sån vad det gällde OS. Och där stod det, OS 2004, ett lyft för Sverige. Och jag tänkte, ja jävla, det är nog precis vad det hade blivit. Som ett ansiktslyft. Ni vet, det kostar skjortan, blir inte alls som man har tänkt sig. Och lämnar är för resten av livet. Ett nytt nummer, jag vet inte om det kommer fungera. Ja, du kan sätta på musiken då, Jonas. Barnprogrammen till exempel. Jag tycker det är spännande alltså för Staffan Westerberg, jag tycker ändå han har fått ta rätt mycket skit. Är det inte dags att förlåta honom, vad säger ni? Okej, jag bara skojar. Ja, nej, men man kan vara lite mer positiv, för det fanns ju faktiskt bra barnprogram på 70-talet också. Säg ett bra barnprogram på 70-talet någon. Tårtan, det var bra. Det var lite Staffan och Bengt, det var kalas också. Drutten och Genar, du Drutten. Är det någon som kommer ihåg John Blund? Visst var han bra, säg. Hejsan alla barn. Du har vunnit en påse luft. Eller någonting så här. Så kastar han ut ecstasy till barnen 6:30 så de somnar ordentligt. Så. Men jag undrar varför hade han så ljus röst hela tiden, säg. Hejsan alla barn. Men det har jag förstått nu senare. Det var för att han hade Lennart Svan som pillade honom på pungen hela tiden. Nej, men när jag var liten så sjöng vi den här änglamarken rätt ofta, ni känner till den här i skolan. Kalla den änglamarken eller himla jorden om du vill. Ja, visst är den fin.
Ja, nu gick de loss på den också. Okej, men ni kan ligga som lite så här bakgrund medan jag kör vidare. Nej, nej, jag bara skojar. Hon gick igång direkt på det med. Ja, nej men alltså, det fanns ett parti i den låten som jag alltid var rädd för jag tyckte det var så läskigt det här. Sluta att utrota skogarnas alla djur. Fan, vad läskigt. Och så började jag fundera på, är det någon som håller på med det? Vilket jävla jobb! Ja, men det måste ju vara en halvtidstjänst minst alltså. En kille som stryper ko efter ko, skjuter älg efter älg. Vad gör du? Jag utrotar skogarnas alla djur. Tänk er bara myrorna liksom. Nej, men jag gillar djur. Jag är intresserad av djur alltså. Har ni hört talas om guldfiskminne? Det fattar inte jag egentligen. Guldfiskminne. Alltså om en guldfisk simmar ett varv i en skål. När den har simmat ett varv och kommer tillbaka till samma ställe, då har den glömt att den har varit där. Det är guldfiskminne. Hur fan kollar man det? Har man frågat en guldfisk? Ja, hur minns du nu då? Du heter Leffe, simma ett varv. Ja, vad heter du nu då? Nej, just det. Jävla pucko. Eller de kanske har väldigt dåligt närminne, men de har så här långtidsminne istället. Så de simmar ett varv. Men vad fan är jag nu? Var inte jag här för 3 år sedan? Jo, just det är en skål, ja. Jag heter Leffe. Jag tänkte avsluta med att berätta och tipsa lite om en skiva som jag tycker ni ska köpa. En skiva som Mike Tyson har gjort tillsammans med Lars Roos. Den ska heta Örongodis. Jag kommer alltså från Norge. Jag måste fråga, finns det några från Norge här eller? Oj, shit. Då måste jag akta mig. Alltså, norrmän brukar vara lite skeptiska till mig. För jag är ju, som kanske några vet, då, världens enda nu levande människa som på en och samma gång är norsk och har en pessimistisk livssyn. Ja, men det är ju så. Alltså, det är så många krav man ska leva upp till när man är norsk. Gå på tur, var aldrig sur, var min skolfrökens motor när jag gick i skolan. Är du lite ledsen och kinky? Gå på tur. Har din fru lämnat dig och din hyresvärd sagt upp dig? Gå på tur. Har du brutit båda benen? Gå på tur! Men alltså, varje gång jag försökte gå på tur så kallar ju alla mig för den vandrande pinnen. Alltså, det läpper eller släta ut lite rynkor eller så. Men det äckliga med det har jag läst är alltså att man återanvänder fett från folk som har gjort fettsugning. Och då tycker jag att man har passerat gränsen för det etiskt försvarbara. Man riskerar alltså att gå omkring med Bantabjörns halva häck i ansiktet. Det är fruktansvärt alltså. Jag åkte på västkusten och neråt Halland för ett tag sedan för att stugägarna var så förbannade på folk som badade nakna. De kände sig störda av dem. Då var det en polis som uttalade sig i radion och han sa det att man kan ju inte arrestera folk för att de är nakna så länge de inte är aggressivt nakna. Vad skönt, tänkte jag alltså. Då kan ju norrmän bada nakna hur mycket de vill, för att en svensk kan ju inte tänka sig en aggressivt naken norrman alltså. I alla fall inte om de har läst den här sexualupplysningsboken jag fick som barn, eller barn och barn, jag hade en frireligiös uppväxt som sagt, så jag fick den inte förrän jag var 20. Men alltså, den är pigg och glad, det är alltså pikt och glatt. Jag har den med, jag måste få lov att visa den boken här, den ligger här. Slik får man ett barn heter den alltså, och det är norsk 70-tals pornografi så det skriker om det alltså. Alltså det är så uttrycksfulla illustrationer i den. Till och med när de är nakna i den här boken så kan man se att de röstar på vänstern och då är det bra alltså. Och jag måste få lov att läsa lite för er i den här boken. Här ser vi dem då. Här har faren och mon icke kläd på. Här kan vi se, de är ju inte aggressivt nakna då va? Så kan du se morens brister och morens hull. Och du kan se farens tiss. Och du kan se den lilla posen faren har mellan bena. Den heter pungen. Moren och faren är glada i varandra. De kysser varandra.
Farens tis har blivit stor, den spritter rätt ut i luften. Moren och faren har lyst till att ha tissen in i morens hull. För det är nämligen dejligt. Och så bläddrar vi då, och nu börjar den bli lite aggressiv mot det, men det är inte farligt. Moren och faren lägger sig på sängen. De putter tissen in i hullet. Nå kan de leka sammen. Faren och moren gynger upp och ner. Det kallas ligge sammen eller ha samleje. Det kan vara väldigt morsomt och gott, och så vidare. Kompis i Göteborg som berättade för mig, han blev bekant med en norsk rockmusiker som var en sån där depraverad typ som sysslade med narkotiska preparat och så vidare då, va? Och han berättade för mig att när den här norske knarkaren skulle ha mer kokain på vintern då, så var det så att hans langare bodde i Nordmarka utför vid Oslo. Så det var alltså på med skidorna och ryggsäcken på vintern, ut hämta knark, till och med knarkarna går på tur alltså. Till och med knarkarna är sportiga alltså. Har ni sett den här reklamfilmen för Ringnes öl? Ja, nå hade det smakat gott men kallt. Ja, ni har sett den, ja. Jag försöker tänka mig hur det är när knarkarna ute och går så här. Ja, nå hade det smakat gott men stadig holk. Ja, men bästefar, du har väl inte släppt med dig hasch i ryggsäcken hela vägen upp hit? Ja, icke jag, nej. Att turismen har ökat i Karlskronas skärgård. En naturlig konsekvens av detta är att de offentliga dassen i skärgården fylls upp snabbare. Sen, det stämmer, och sen en naturlig konsekvens av detta skulle man tro det är att man tömmer dassen oftare, alternativt sätter upp fler. Istället har kommunstyrelsen i Karlskrona beslutat följande. Folk skiter för mycket, vi stänger dassen. Tror de att folk går omkring och okynnes bajsar liksom? Vad ska vi hitta på idag? Det är så tråkigt. Jag vet, vi sticker ut i skärgården och bajsar. Hurra! Gullan Bånemark. Någon har sagt till mig att de tycker att Gullan Bånemark är sträng. Men vad är det? Vi är vanliga svenska barn som har köpt kastanjetter. Klick, klick. Klick! Medan däremot den som har uppfostrat dem som styr Norge idag, alltså, det var en sångtant som inte gick av för hacker. Alltså. Hon heter Margrethe Munthe och hon var alltså Norges kvinnliga svar på Hermann Göring. Hör bara här. Nej, nej, gutt! Detta må bli slut. Icke storme in i stuen för du har tagit av dig luen. Glömte du det rent? Det var icke pent. Om jag ska komma med en snabb översättning för ni som inte förstår norska så bra då, så betyder det ungefär så här att man ska inte gå in i vardagsrummet med mössan på. Men om man likt förbannat gör det så förtjänar man att ställas upp mot väggen och skjutas. Det är klart att vi som växte upp med det här har blivit disciplinerade och framgångsrika. Alltså, förutom jag då som blev flykting i Sverige, men det är en annan historia. Alltså, jag var ju väldigt mässig när jag var liten också. Jag kommer ihåg mina klasskompisar var så målmedvetna och bestämda. En skulle bli statsvetare och en skulle bli litteraturvetare. Och själv så var jag bara en vanlig mässig sängvetare. Och det här är också någonting som har följt mig upp i vuxen ålder liksom. Det är det så. Om någon till exempel frågar mig, vad ska vi gå och fika? Bestäm du, säger jag. Eller, vad ska vi ha till middag idag? Bestäm du, säger jag. Och jag vet att det här är fruktansvärt påfrestande, men jag kan inte hjälpa dig. Ibland blir folk riktigt förbannade, så ska du ha en smäll eller? Bestäm du, säger jag. Men, jag kan vara bestämd också. Alltså. När det tog slut mellan mig och min förrätta flickvän, då var det faktiskt jag som gjorde slut. Alltså. Hon flyttade ihop med en annan och då tänkte jag, där går gränsen! Jag är bestämd också. Så. Jag måste få komma tillbaka till Margrethe Munthe lite här. För att varje gång skolklockan klämtade när jag var liten så var det samtidigt en sång av Margrethe Munthe som ringde in i huvudet på mig så. Då klocka klang så fort vi sprang och ingen stod igen och hang. Vi stod som pärlor på en snor och ingen av oss sa ett ord. Återigen, om vi ska komma med en snabb översättning så betyder det att när klockan klämtade så sprang vi så fort vi kunde och sen så stod vi som pärlor och uppträdde på ett snöre och alla var absolut tysta. Om ni svenskar hade haft en sån som Margrethe Munthe så hade ni hittat olja för länge sedan. Så är det.
Det är Margrethe Munthe som har gjort den norska födelsedagssången också. I Sverige så har ni den här. Ja, må han leva. Men i Norge låter den annorlunda. Och man hör på ett enda ord att det är Margrethe Munthe som har gjort den. Den går så här. Hurra för dig som fyller ditt år. Ja, dig vill vi gratulera. Alla runt omkring dig vi står. Och nå vill vi marschera. Margrethe Munthe. Jag menar, alltså. Gullan Bålmark är ju bara en mysig flumtant om man jämför, eller vad. Ta den här till exempel. Valpen min tycker om att ha skoj. Just det, ni kan den, kom igen. Man får ha tålamod. Oj, oj, oj. Om en strumpa är försvunnen, då har valpen den i munnen. Men det gör ingenting. Tack ska du ha. Ja, okej, alltså, jag måste säga det att jag erkänner att det är gulligt med söta små hundvalpar. Men jag säger bara en sak. Norge är på frammarsch. Och Margrethe Munthe skulle ha slagit ihjäl den hunden direkt.